Nu ska jag bege mig bort till bordet där Lars Lundgren från Lund sitter och väntar. För du ska ju skrapa triss, Lars. God morgon. God morgon, god morgon. Hur känns det? Dagen kan väl inte börja mycket bättre än sån här dag, kan man säga. Eller hur? Absolut. Du är redan en vinnare. Ja, det känner jag mig som. Ja. Du har ett stort båtintresse, läser jag här. Är det något som en vinst kan tänkas? Ja, det kan absolut göra. Ja. Båtintresse är ju något sånt. Det finns många andra intressen att det är mer en kostnad, men även en trevlig sådan, kan man säga. Precis, det kan naturligtvis påverka. Men det är islandshästar också som gäller? Islandshästar har hustrun och hennes dotter full fart med hemma. Så att det är en kombination av båtliv och lantliv. Kan man Vilket säga. Spännande liv du. Absolut. Lite extra tillskott hoppas vi på. Varsågod och ta en lott. Tack så mycket. Tar jag denna lott. Härligt. Lägger vi den där. Så håller vi tummarna. Ska vi se. Har du frugan med dig här nu då? Jajamensan. Hon finns i kulisserna. Då är det kulisserna som psykologiskt stöd. Ja. Absolut. Titta där vilken, ja, vilka nollor du ska skapa fram. Vi får börja ordentligt. Vi får se vad det kan bli. Ja då. Du har i alla fall en stor härlig familj som du ska fira vinsten. Jajamensan, det har jag. Fantastiska barn, ett nästan barn och ett barnbarn. Så det får man vara glad för. Vad härligt. Då ska vi se. Två på 500 000, två på 100 000, två på 5 miljoner. Vad är det där då? Ja, två på 250 000. Tänk att allt det ska sista? Vara sådär va? Ja, spännande. Mycket. 100 000. Jättekul. Det räcker till en rejäl firande middag i alla fall. Absolut. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och tack för att vi kom. Jättegrattis verkligen. Tack.